Hur kan vi tillåta nazister att marschera på våra gator i Sverige? Hur kan de få gå på gatorna och sprida hat och, och lögner? Att, att eh, sprida hat mot muslimer, att säga att förintelsen eh, aldrig har ägt rum. Hur kan vi tillåta det? Varför gör polisen ingenting? Varför gör de ingenting? Det kan man höra ibland. Det har varit mycket prat om det just nu de senaste ett, två åren. Varför gör de ingenting? Då är vi där igen. De, i det här fallet, polisen, de är inte de. Samhället är inte någon annan. Polisen har ingen egen agenda. De hittar inte på saker och ting själv. Polisen är tjänstemän. De gör vad de har blivit tillsagda att göra. Rätte, rättes, rättesystemet, tingsrätten, hovrätten och, och, och högsta domstolen, de dömer på det sätt som vi har bestämt att de ska döma. Tycker vi inte om hur polisen sköter sitt jobb? Varför jagar inte de de här gängkriminella som skjuter ihjäl varandra på gatorna i Malmö och i andra städer? Varför sätter vi inte stopp för dem? Varför tar vi inte resurser? Så. Ja, det bestämmer vi tillsammans. Tycker vi att, att polisen ska göra på ett annorlunda sätt än vad de gör idag? lägga mer resurser på att bekämpa den här gängkriminaliteten, förbjuda eller sätta stopp för nazister som marscherar på våra gator. Då får vi, som är samhället tillsammans, bestämma att vi inte vill ha det på det sättet. Då röstar vi på partier som lägger fram förslag om, om vi får makten, då kommer vi att ändra lagarna på det här sättet och det här sättet. Vilket gör att det blir förbjudet att, att vara nazist, eller vilket gör att polisen får mer resurser att jaga de här gängkriminella som gör våra gator osäkra. Vi bestämmer det. För det är vi som är samhället. Vi tillsammans.